Åkte ner till huvudstaden här om veckan, jag och frugan. Ja, hon tyckte det var dags att släppa vid högen och stugan. Då drygt så in i väldigt, åka statligt och kommunalt. Det var sista gången jag åkte till en ort så ocentralt. Det var gyttrigt, trångt och allmänt jävligt där i stan. Men med bestämda steg så blev jag släpad runt där hela dagen. Hårögda människor vimlar runt där ut på vägen. Hälsa på dem jag mötte, men de var väldigt obenägen. Det var inte en enda som vänligt hälsade tillbaka. Kanske lämningar från Miljöpartiets senaste valvaka. Suger i magen av hunger och törst. Vi går in på ett ställe där menyn var allra störst. Jag läser långa listan men fattar ju nada. Beställer ändå något och personalen verkar glada. Serveras på minuten men på tallriken är det tunt. En hopkrympt halloumi där i spenatsåsen simmar runt. Det ska vara fint som tusan, runda av med kaffe latte. Skillnad på de pengar man sparat ihop sen man var knatte. Vi vände norrut och smaken känns bitter och bäsk. Nu blir det pölsa och pärer eller löksås med fläsk.